Idag presenterade vi Bravidas rapport för det tredje kvartalet 2021. I det gångna kvartalet har tillväxten uppgått till 2%. Orderingången, driven av installationsprojekt, ökade med 30%. Under kvartalet så har vi fortsatt att utveckla vårt hållbarhetsarbete som en viktig del av vår långsiktiga strategi. EBITDA-marginalen förbättrades till 6,1% och marginalen ökade i Sverige, Norge, Danmark och är oförändrad i Finland. I Bravida så investerar vi och satsar även på nya tillväxtområden, såsom byggnadsautomation, där vi förvärvar 3 verksamheter under kvartalet, men också teknisk facility management, där vår höga tekniska kompetens kommer att bidra till klimatsmarta lösningar med minskad energiförbrukning för våra kunder. Min bedömning är att Bravida är välpositionerad inför kommande kvartal. Men som vi tidigare har kommunicerat så ökar råvarupriserna kraftigt och det finns exempelvis risk för materialbrist. Men vi följer utvecklingen och jag är trygg med att vi har bra systematik för att hantera detta. Slutligen, marknadsutsikten har förbättrats och vi ser en återhämtning inom både service och installation. Och för att ta del av hela rapporten och vår hållbarhetsstrategi som också presenteras idag så gå in på vår hemsida bravida.se.